den som jag vill ha. Lasse bjuder ut mig flott på en dyrbar varieté. Ändå är det inte något av detta jag vill se. Men för att träffa min idol ner till torget går jag fort. Han kanske lägger på ett kol för att slå på stort. Men jag får en varm korv, ett torrt bröd och potatismos. Men jag är ju hos den som jag vill ha. Nisse komplimanger ger och han snackar fint och så. Om jag honom bara ber, allting kan jag få. Men jag säger ingenting, bara en kan få mig kär. Trots han bara viskar ring, återstår jag här. Och jag får en varm korv, ett torrt bröd och potatismos. Men jag är ju hos den som jag vill ha.